Underbar natur och fantastiska vyer räcker inte för att beskriva Idres fjäll. Här bland höga berg, kristallklart vatten och krispig luft infinner sig ett lugn som är svårt att sätta ord på. Men vad passar då bättre än att placera en golfbana på 400 meters höjd, mitt bland renar, björnar och lodjur? Hallå! Hallå! Kul att vara här! Vilken dag ni bjuder på! Fantastiskt! Tjena, ja. Är du redo för riktig fjällgolf? Ja, jag hoppas det. Ja. Jag har längtat hit. Då kör vi! Idag ska jag spela golf med klubbens banchef Trond och hans son Rasmus. Och Rasmus är en av världens bästa paragolfare. Min karriär har jag hållit på ett tag nu och spelat i flera år. Just nu är det mer och mer internationella tävlingar och det är dit jag vill ta mig och vill vara. Vi spelar internationellt och var med på de stora tävlingarna. Ja, den här klubben har betytt väldigt mycket för mig och min karriär. Så för mig är det väldigt viktigt att vara en så bra representant som möjligt och visa både mig och klubben ifrån en bästa möjliga sida. Liksom. Kom då, kom då, kom då, kom då, kom då, kom då! Ja, oj, oj, oj! Ja. För första gången som man kommer upp hit i Fjällens golfklubb så möts man av en väldigt unik golfbana. Det är många utmaningar i vacker fjällmiljö. Kommer mötas av trevliga medlemmar och en välskött golfbana. Och så har ni fridropp i bunken för björnspåren. Ja, precis. Det sker vid ett fåtal tillfällen, men det finns björnar här också. Men det är ingen man behöver vara rädd för. Vi ska inte skrämma dem. Behöver inte vara rädda för det, nej. Nej, de här på nätterna. Man kan se spår efter dem, men inget mer än så. På Idrefjällens golfklubb är det viktigt att lyfta blicken. Men inte bara för den häftiga naturen. Titt som tätt stöter man på mystiska och roliga konstverk som alla säger dyka upp på banan när ingen ser. Det gäller ju att ha kul när man spelar golf och halvvägs ut på vårt varv så ställs jag och Rasmus inför en klassisk duell som involverar både längd, höjd och pricksäkerhet. Enkelt beskrivet, närmast träflotten vinner. Den där är riktigt vass! Kom in! Kom in! Kom in! Kom in! Lite långt! Ja. Kom in. Ja, kom in, kom in. Ja, den är närmare. Ja, lite lång också. Ja, det var väldigt svårt att avgöra. Så jag säger oavgjort, så den riktiga matchen får väl fortsätta på 11 nu då. Ja, får jag göra. Ja. Ja, Idre levererar verkligen, både när det gäller golf och naturupplevelse. Vackra storån slingrar längs golfbanan samtidigt som de höga fjälltopparna vakar över området. Och i takt med att fler upptäcker den här fantastiska banan så gör klubben och kommunen allt för att hänga med i utvecklingen. Idrefjälls golfklubb är en klubb i kraftig utveckling, skulle jag säga. Det investeras bortemot 25 miljarder i området, vilket också kommer att påverka vår klubb med bostadsrätter, hotell, lägenheter och diverse annat. Våra gäster som kommer hit och spelar, de är väldigt överraskade över gräskvaliteten som är så här långt norrut. De är väldigt överraskade över kvaliteten på greenerna och fairway. Och att det går an att spela golf så här långt norr. Ja, det är bra. Tackar! Bra, Jenny! Hörrni, tack så mycket! Vilken golfupplevelse! Vilken trevlig dag. Fantastiskt, trevlig dag. Ja, det måste vi göra. Ja, snart hoppas jag. Jag får revansch också. Efter rundan rekommenderas lunch på restaurangens trevliga veranda. Och passande nog finns renskav på menyn.
Och strax intill ligger klubbens stora golfshop. Har du rest långt och vill stanna över natten så erbjuder klubben hotellpaket med boende på Pernilla Wiberg Hotell. Ja, att spela fjällgolf i Idre, det har varit en riktig full träff. Det här är en sån här dag som man vill aldrig ska ta slut. Så jag tänker bara luta mig tillbaka och njuta så länge jag bara kan.